tackar för det. Då ska vi se vad vi ska hitta på som nästa punkt. Då kör vi Blekingevisan. Nu ska det komma i sin rätta ordning. Och vem som har skrivit den vet inte jag. Men melodin är från Blomman, den känner ni säkert igen. Tackar så mycket. Nu ska ni strax få höra lite annan dragspelsmusik, nämligen durspel. Och under tiden ni fixar till det så kan jag presentera de här killarna och den enda tjejen hittills som vi har. Vi brukar skoja lite grann med hemvärnet när vi träffas och så vidare. Så vi har regementschefen längst bort till höger, det är Ingmar Söderström. Spelar en himla massa instrument som jag inte orkar räkna upp här. Nästa man är Björn Borg, gitarrist. Han har inte tvättat sin högerhand sedan 60-talet när han var hos John Wayne i New York på party.
Det är därför han spelar så jättebra gitarr. Tar man honom i handen så förnimmer man en svag doft av krutrök och hästskit. Och då sa han så här: Hi George, sa han till mig då. Han kunde inte säga Göran. Hi George, you're welcome, sa han. Ja. Nästa man är en kvinna, Laila Myhr. Och eftersom vi skojar lite grann om hemvärnet där, så tänkte jag lite grann för att vi skulle kalla oss för Lottan med prostatagerillan, men vi har inte kommit så långt än. Nästa man som då ställer sig längst bak, han kallar vi för Frälsningssoldaten, och det förstår ni varför. Han spelar solo i den melodin. Och sen har vi regementsläkaren Gunnar Öberg. Ja, kompositör också, spelar med många instrument, och inte nog med det, han är instrumentmakare och har byggt både ukulele och nyckelharpa, och ukulele ska ni så småningom få höra. Okej, då ska vi väl lyssna på Skärsjövalsen, var det så? Kärrsjövalsen och Tyrolerpolka efter det. Varsågoda.